Oui, d'abord, nous avons fait avec tes parents, les bouchers. Och här står Boucher framför kassen nummer 13. Den här passningen var den lilla passningen som får man efter givning och så vinner han duellen fram på mål. Titta, den passningen är oerhört bra. Och sen är pucken i mål. Ja, det är jättefint par för Eurosad. Men betydligt, betydligt bättre anfallszon i Eurosad än vad det är i försvaret.